Idag har alltså Sara namnsdag. Vi är inne i fruntimmersveckan med allt vad det innebär. Och vi tycker att det är en väldigt bra anledning att få lite smarriga tårtor. Alla anledningar till tårta är bra anledningar, tycker jag. Vi har två kokboksförfattare på plats för att lära oss baka glutenfria och smarriga sommartårtor. Fyra stycken ska det bli. Välkomna hit. Tack så mycket. Fyra tårtor, berätta, vad är det ni ska göra? Ja, vilka? Vi ska göra massa olika. Vi har gjort en version på Sara Bernard som är en klassisk tårta. Starsbotten, och så är det en ljus och mörk chokladganache där i. Mm. Så den har vi faktiskt redan förberett. Den är klar. Men nu tänkte vi gå igenom lite grunderna hur man gör en perfekt tårtbotten. Som är det är ändå det som är, så här, stommen i tårtan. Ja, precis. Och där men tårtbotten är lika i alla tårtor? Eller? Nej, inte alla vi kommer göra idag. Nej, vi kommer göra men det här är en så här klassisk tårtbotten som man har till prinsesstårtor. Och den kommer att se ut så där när den är klar. Den ser ut så. Det är idén i alla fall. Mm. Det vi vill poängtera är att i många recept så står det vispa socker och ägg pösigt. Ja. Och så vispar folk i en halv minut för att man inte har så bra tålamod. Men man ska vispa i ungefär 5-7 minuter så att det blir... 5-7? Ja. Inte 57? Nej. Det går väl det med. Ja, det går det med. Väldigt långt. Ja. Hur ska man vispa då? Liksom? Elvisp. Ja. Elvisp. Ja. Ja. Eller maskin om man har en sån här degblandare med... Ja. Eller väldigt länge. Ja. Och det som gör när man har vispat det så här mycket så att det nästan är liksom som en maräng, alltså väldigt, väldigt tjockt. Då behöver du inte heller lika mycket bakpulver i smeten som kan ge en liten tråkig bismak. Mm. Och sen är det en grej också just det här med luftigheten, för att jag kan ju äta gluten och det slentrianmässiga är ju att man använder vetemjöl till allting. Och just i tårtbottnar så är det inte bäst, så att även om man inte måste utesluta gluten så blir det mycket luftigare tårtbottnar. Det blir alltså glutenfritt är bättre, konsistensen är bättre. Det är någon skillnad i smak då? Vi tycker inte det. Nej. Alltså, jag brukar lura folk. Ja. Alltså, de flesta som får tårta mig får glutenfri tårta fast jag inte berättar det. Och det är ingen som har klagat än så länge. Och det är helt perfekt när man ska barnkalas eller stora fester. Att gör allting bara gluten- och laktosfritt så behöver man inte hålla reda på special och vem ska ha vad och sådär. Utan det är mycket enklare. Men i tårtor då, botten är ju viktig vad jag förstår. Men det är ju liksom inte allt. Hur stor del av smaken sitter i botten? Egentligen mer konsistens i botten. Att man vill ha en luftighet som inte tar över fyllningarna som du lägger i eller det du lägger på. Sen är det perfekt säsong nu för att göra tårta med alla härliga färska bär och citroner och barbekompott och sådär. Det är alltid bra med tårta, men det är enklare på sommaren. Och det som är positivt med att använda glutenfritt mjöl, som i den här tårtbotten har vi potatismjöl. Och vi väger ju alla våra ingredienser istället för att använda decilitermått. Det packar sig väldigt, väldigt lätt. Mm. Så kan man få i för mycket mjöl och då blir den också stabbig. Men med gluten så kan man ju inte vispa ner mjölet. För när du arbetar gluten så blir det ju glutentrådar och då får du en seg tårtbotten. Och det vill man ju inte ha. Nej. Men eftersom vi inte har något gluten så kan vi vispa i mycket som helst. Så att det går mycket fortare att göra de här tårtbottarna. Men potatismjöl, alltså, vad finns det andra för gluten? Finns det ingen glutenfritt vetemjöl? Nej. Det som vi använder mycket det är ju potatismjölet, majsenan, majsmjöl, mandelmjöl om man tål mandel. Det är ju fantastiskt gott. Ja. Men då smakar det mer än andra kanske. Ja, alltså, och det som vi det finns ju något som alltså heter glutenfri mjölmix som används ganska mycket ungefär som en ersättning för vetemjöl, men den fungerar ju inte som vetemjöl, så det är egentligen inte så smidigt, så vi använder bara det som är naturligt glutenfritt. Då kan du laborera själv i lite mandelmjöl för liksom en fyllig smak, och sen så tar du ett helt neutralt potatismjöl som inte smakar någonting om du bara... Fördelen med de här mjölen är också att de finns så himla lättillgängliga. Så potatismjöl och majsena hittar du nästan på... Nu har ni nog pratat det varmare för det glutenfria. Varför har man då använt vetemjöl? Alltså jag tror att det är, om man tittar i riktigt gamla receptböcker, då är det potatismjöl i de tårtbottnarna och rulltårtorna. Så att någonstans har det har liksom blivit det man använder till allt utan att tänka efter. Sen är det ju priset också. Alltså vetemjöl är ju extremt billigt. Om man nu är potatismjöl ganska billigt också i och för sig. Men... Ja, men det är väl säkert därifrån det har kommit. Och så har det varit det man har hemma som basprodukter. Liksom. Men nu är det ju väldigt många som inte tål vetemjöl och väljer bort det av andra anledningar. Så... Okej, Jessica och Maria. Kör igång. Fortsätt. Jag återkommer. Vi kör hela morgonen här med era tårtor. Vi ska fortsätta med vårt tårttema. Hur långt har ni kommit? Här, en tårtbotten. Ja, en tårtbotten här. Och här tänkte vi visa då hur enkelt man kan göra. Att man kan baka dem på olika form eller plåtar. Så behöver man inte dela den. Men så ska vi också visa hur man gör om man vill dela en sån här tårtbotten. Precis. Snyggt. Ja. Men alltså det här skär du bara i två och så viker den så har du en tårta. Eller baka flera kan man göra. Det går ju väldigt snabbt om man är så här, du får lite oväntat besök och så vill du ha tårta på 20 minuter så svalnar ju de väldigt snabbt. De tunnare bottnarna. Och varför gör man inte alltid så då? Men ibland vill man ha en hög tårta. Det är lite så här vad man har tänkt sig. Ja.
Och sen så ska vi göra lite härliga fyllningar här också. Jag kommer göra en lemon curd som är väldigt gott att ha i tårta istället för att köpa färdiga sylt och sådär. Man behöver ofta ha lite syrligare fyllningar. Alltså många gånger så lägger man i för söta grejer, man lägger i sylt och mycket bättre att satsa på färska bär och gärna blanda grädde med crème fraîche så man får lite mer syra. Men bär är väl ett säkert kort? Det är ju bär är alltid ett säkert kort. Verkligen. Färska och färska bär. Och det kan man ju, även om det är vinter, kan man ju köpa i frysdisken. Mm. Det blir ju jättegott det också. Just i fyllning behöver man ju inte vara orolig heller att de är, att man inte, att de är inte så fina om man lägger dem. Ska vi börja med att dela den där och sen så kör vi fyllning så vi får någon struktur i det här. Ja, så jag hänger med. Precis. Det man kan tänka på när man har gjort en tårtbotten, det är att när man har tagit ut den ur formen så är den ju ofta lite bullig uppe på. Om man vänder den upp och ner då, då får man en helt rak och slät tårt. Och det vill man gärna ha om man ska ha en lite så här finare tårta. Sen är det många som kör med en kniv i. Och det kan man göra, absolut. Men det är ju lite svårare att få det rakt. Mm. Så det finns ett ganska fiffigt hjälpmedel som inte är så dyrt som man hittar i tårtbutiker. Och det är en anslagssåg som man sågar i sig genom tårtan. Ja, ja, så ställer du in höjden med precis, de där. Precis, så att man får ju mäta då först hur hög man vill ha den. Och sen så får man såga sig igenom den. Ja. Finns den där överallt? Nej, tyvärr gör de inte det. Men man får ta och kolla på nätet i så här specialbutiker. Mm. Det är väldigt, väldigt enkelt. För då sågar du bara rakt igenom tårtan så här. Och så blir det ju rakt istället. Då, för att smart. Och väldigt smart. Jag är lite imponerad. Ja. Och sen om man skulle dela kan man köra en våning till alltså. Precis. Ja. Mm. Och då får du ju ett väldigt perfekt och enkelt. Och delar man med en vanlig kniv och det blir lite snett så är det inte det helt panik heller. För man har ju ofta grädde och så på. Ja, det kan man ju göra alltid. Man märker det när man äter sen. Ja, men precis. Ja, men det syns inte om man tittar på tårta. Okej, så kör vi en fyllning här nu. Och då ska vi göra lemon curd, heter det. Och det är superenkelt. Man har bara citron väldigt mycket socker eftersom citronen är syrlig. Men det är liksom lika mycket socker om man köper färdigsylt också, bara att man inte ser det. För att det redan är ihopblandat. Och sen så har man i ägg. Och så värmer man det här på låg värme under omrörning. Tills det tjocknar. Och sen har man i ganska mycket smör också. Och så blir det så här. Ja. Blir det så? Och det är gott allt. Absolut. Ja, om du vill. Oj. Ja, gärna. Och sen har vi också gjort den där barbekompott. Just det, vad betyder curd? Lemon curd. Ja, det var en bra fråga. Vi har även gjort med rabarber, för det finns ju i ganska många trädgårdar. Ja. Jättegod var det. Det blir verkligen gott när man gör det själv. Precis. Det går ju att köpa de där färdiga, men det är väldigt enkelt och det blir mycket, mycket godare. Ja. Och sen gör vi även att vi kokar bara rabarber och socker. Det är också en så härlig grej att blanda yoghurt med till exempel i en fyllning. Och det går ju så himla fort att göra själv. Alltså det tar ju bara 5 minuter att koka ihop det där. Mm. Så det är tråkigt att köpa färdigt när det är så enkelt. Och det är så har man tillgång. Nu har du socker och citroner. Mm. Och sen så är det bär och så är det grädder och så är det tårtbotten och så där. Hur många smaker kan man ha i en tårta utan att man kanske ska hålla sig lite så här till att man har blåbär och hallon eller jordgubbar och rabarber. Att man inte blandar upp sig för mycket i. Men sen är det ju ganska härligt också. Alltså om man har allting och bara typ som den här tårta, liksom. Precis. Den här kommer vi ju ha vaniljglass mellan vispad grädde och massa bär på. Och så som man har en stor fest liksom och bara ställa ner en sån härlig tårta är helt underbart. Men den där ska bara en plan stå här. Nej, det kommer en likadan på här. Och massa grädde och sånt. Det är också så här, det är klart att man vill göra fina tårtor. Vi gör också fina tårtor, men det är ändå viktigast att de är goda. Så är det. Och glutenfria, så alla kan äta dem. Och glutenfria. Bra, tack så mycket tjejer. Jag återkommer en gång till. Ja, men, och hoppas att få smaka något mer tuggvänligt. Tack så mycket. Och jag står här då med Jessica och Maria och nu är tårtorna färdiga. Äntligen. Berätta nu, vad är det ni har gjort? Ja, det är lite blandat. Vi har ju Sara som är första tårtan där. Precis. Ja. För att Sara har namnsdag idag. Ja. Precis, så då har vi gjort den lite godare tycker vi. Vi har en pistagebotten istället för en mandelbotten. Mm. Sen en vit och en mörk chokladkräm som vi har varvat då. Så lite färska bär som alltid ger en skön fräschör. Mm. Sen har vi den som kallas både för Margareta-tårta och Pinocchio-tårta. Och den har väl massa namn den här. Ja. Det är ju en maräng uppe på en sockerkaka. Och den här är ju glutenfri också då. Ja. Så det är sockerkaka i botten på något sätt? Ja, sen så har man marängen uppe på. Okay. Och så mandlar. Och lemon curden som vi kokade förut. Jaha, den hamnade massa där. Bär, yoghurtbär och grädde och så här emellan. Härligt. Och sen här har vi vår supersnabba tårta, vår chokladtårta som man kan göra på 20 minuter bara. Mm. Och det är 2 chokladbottnar som man bakar, de tar bara 7 minuter att baka. Och sen så är det vaniljglass, grädde och massor med bär. Mm. Och superbra om man har ett stort kalas, för den här räcker ju till jättemånga. Eller får liksom panikbesök. Så. Ja, men precis, när man behöver en tårta. Sen har vi en
den här glutenfria botten som vi hade förut som var på potatismjöl. Mm. Ja. Den får du gärna smaka på, se om, ja, det blir, om du känner att det är glutenfritt. Och det är ju en, den är fylld med jordgubbar som är blandade med den här rabarberkompotten som vi hade kokat innan. Mm. Och så är det ju visst. Alla recepten finns i vår bok Nytt fikabröd. Alltså, kommer botten ut är ju väldigt fluffig, det var det vi pratade om. Mm. Väldigt så här, smält i mun. Ja, precis. Mm. Det är ju det man vill ha i en tårta. Liksom. Ja, jättegod. Ja, kul. Vilken är svårast då? Det beror väl på vad man tycker. Flest moment i. Ja, och sen beror väl på vad man tycker är svårt egentligen. Alltså, den här är ju lite mer pill och dekorera. Liksom. Mm. Den där ser ju liksom avancerad ut, men den kanske inte är... Den är nog bland de enklaste egentligen. Ja. Mm. Och få ingredienser. Och allt det här hittar man ju i vanliga butiker. Så det är inget svårt. Även om man sitter i sommarstugan och har dåligt utbud så finns om man alltid. Om du inte vill köpa den här anslagssågen som jag hade förut så kan man ju faktiskt såga sig genom en helt vanlig kniv. Ja. Vad är då viktigast, om man nu ska sammanfatta morgonens upplevelse här, vad är viktigast när man gör en tårta? Vispa ägg och socker länge så man får mycket luft. Mm. Och då sa du typ 5-7 minuter. Ja, alltså. Precis. Ja. Och sen så använder en hushållsvåg så att du får exakt rätt mängd ingredienser i smeten. Och sen gärna glutenfria mjöler då, även om man inte behöver det. Mm. Så kan man också göra det laktosfritt då, för det är ännu enklare. Men det viktigaste är väl bara att man bakar tårtor. Ja. Att man är inte så rädd för det. Utan nej, gör för det, lite det är gott och det är inte så svårt som man kan tänka sig. Och alla blir ju väldigt glada när man ställer fram en tårta. Ja, det tror jag det. Att komma hem till någon och få en sån här, det är ju verkligen kul. Tack så mycket för att ni kom hit. Jättetrevligt att ha er här. Jättegoda tårtor, i alla fall den. De andra ska jag hugga in på alldeles strax. Strålande.